Välkomna till ett nytt avsnitt av Grönt och Vitt som ger den senaste lägesrapporten kring Rögle BK som den här veckan har drabbats av covid-19. Grönt och Vitt har pratat med läkare Kristoffer Alvengrip och sportchef Chris Abbott om läget i laget just nu. Det som det. Vi har identifierat ett flertal fall här nu under inledningen på veckan. Så det är där vi är. Kan man säga någonting hur många det är? Respekt gentemot spelarna så vill jag inte liksom ge dig ett specifikt antal, men vi känner att det är tillräckligt många för att det inte känns rätt att spela SHL-hockey just nu. Hur mår spelarna? Ett par killarna har symptom. Jag skulle säga de flesta har milda symptom. Men majoriteten av spelarna är ju absolut symptomfria. När ni märkte det första fallet, hur har ni jobbat för att förhindra och spåra sedan dess? Alltså, vi har ju varit först i ligan med snabbtester som jag måste verkligen ge Chris cred som har legat i framkant och tagit in dem. Så vi har senaste veckan, en och en halv veckan, testat väldigt frekvent med snabbtesterna som har identifierat ett flertal fall. Sen kompletterar vi också med PCR-testerna då som går in till labb. För vi tycker att två tester ändå liksom är bättre än ett. Men har ni då testat samtliga spelare för att kunna se eventuell smitta på symptomfria spelare också? Eller hur funkar det där? Vi har också sagt att så fort vi har haft ett positivt fall så har vi testat alla spelare. Så det betyder att vi har i princip testat alla spelare dagligen nu senaste veckan. Och det är också för att ta hand om anhörigas kollegor, vara goda medborgare i samhället så att vi identifierar fallen så att vi inte sprider det vidare till andra människor som kanske drabbas värre än toppatleter. Hur är det med karantän och så vidare nu då? När kan man komma igång här igen och hela den biten? Alltså, Folkhälsomyndigheten säger att du ska vara borta 7 dagar från du testar positivt. Och sen 2 sista dagarna där ska du vara symptomfri innan du får komma tillbaka och träna. Så spelaren får hålla sig hemma, isolera sig, inte träffa andra människor. Så förhoppningsvis kan vi börja träna igen nästa vecka. Kristoffer Alvengrip där alltså. Vi ska snart lyssna till Chris Abbott som kommer berätta mer om läget i truppen och om de inställda matcher som Rögle drabbas av den här veckan och förmodligen också kommer drabbas av de kommande dagarna. I think handling the situation very professionally, give a lot of credit to our medical team and staff. Here we've been following the protocol from the league, even more so we've been the first team in the SHL to be using this rapid test that we've, I think the whole league has adopted now and has been very helpful to identify those players that and staff that have tested positive and to isolate them from the group. And they've been testing near daily for the last 2 weeks since we had any indication that there may be a case in our team. So I think that's been handled very well. And obviously now it's at a point we're putting the whole team on pause for the rest of this week. We're going to be moving these 3 games, home games this week against Malmö, Färjestad and Leksand to later in the season, likely before Christmas time at the end of or during the national team break in December. Now it's a matter of everyone getting over their symptoms and their infection, and very positive so far as the impact that it's had. And I know our guys are doing everything they can to make sure they stay away from anyone in the community and family members, and get past this as quick as possible. Yeah, the rescheduled games, will likely result in us playing, more games than we had anticipated in December. Especially, we've now rescheduled games. I believe on the 8th of December was Luleå, I think it was, and now 15th, 17th, and likely another one in there against Leksand. So. For us, it means condensed schedule. We've got Tuesday, Thursday, Saturday, all the way up until Christmas time, which will be exciting. But try and look at the positives here. We've got 5 home games potentially right before Christmas time, which will be nice for the guys to be around and be at home and get ready for those games without having to travel.